heter barmen. Detta är barmen och så på utsidan så är det ysterbarmen. Så instebarmen. Instebarmen inne där. Är inne här, ja. Inne här. Så det är förgården eller förarna. Man brukar badja namnen. Ja. Och så när du kommer längre ut då. Så ute i dörren är ett sånt eje så du kan gå över. Förr tog till båtarna över där, men nu är det liksom inte... Gråd igen. Ja, tror jag. Över till hej. Ja, till hej. Då släppte de ro runt och syns det var snart. Så blev det utom här. Men då har man kommit utom tusen. Ja, nu är man inte mycket barmen. Ja. Ja. Och här är det ett litet hus. Ja, det är ett litet hus. Åh ja, det kan du säga. Jag tror hur damo... Hon jobbar i Safa. Hon heter Sina Trones. Och hon jobbar i Safa så byggde hon sig det vackra huset där. Det är sån med för stor då. Nils Hestahl, var det vad han hette? Ja, han som bodde här. Han var järnbaneman. Ja. Han som byggde här. Hur ska du... Ja, det var han som byggde. Stank så det kan få gå i fred. Här nere, detta huset är äggfödig. Ja, det är för att det är så intressant. Man, där byggde bastunen. Det här? Ja. Och nu är det sådana att det ska riva. Oh, ja. Ja. Nu vägen nu är... Färdig. Det är gammalt. Ja, för att det är väl en sån dröm med något fiske och något grejer. Ja, han fiskar mycket. Han, sån här rull uppe på väggen. Han fiskar på gamla dagar. Det var en note. Då drägde ju nötterna upp över den rullen. För det har ju sannsynligtvis varit en sån stor trärull på. Ja, han har haft kunnat ta in nöt och gaden.